när det gäller syrianer, assyrier, libaneser, kristna syrier, kristna irakier, de är kristdemokrater i grund och botten. Och det gäller för oss att jobba in oss i de här grupperna och förmedla vår politik. För det är samma syn på familjen, det är samma värdegrund som de står för, det är samma människosyn, utan det är den här kristna traditionen och allt vad det är. Så att det gäller bara att komma in och informera dem och tala om för dem att det är precis den politik som de står för, som vi står för. Men det som har varit, som jag nämnde tidigare, Socialdemokraterna har varit väldigt effektiva när nya grupper har tagit sin tillflykt i Sverige. De har varit inne i grupperna och värvat flitigt medlemmar från olika familjer. Och på så vis så har de knutit till sig en hel del föreningar och folkgrupper kan man säga. Men nu när man har bott i Sverige i så pass många år så börjar många i mina kontakter med dem inse att man är inte kristdemokrat, utan egentligen man är inte socialdemokrat. Egentligen är man kristdemokrat, men man har röstat på Socialdemokraterna just av de här kontakterna, relationerna man har haft till partiet. Men efter att man har bott här cirka nu 20-30 år, många år, integrerats väl med språket och samhället i övrigt. Och då ser de vilken skillnad det finns i Socialdemokraternas politik, i Kristdemokraternas politik när det gäller familjefrågor, det kan handla om näringslivsfrågor, allt annat. Så att de är mer några väljare än någon annan, tycker jag. Jag tycker det är en missuppfattning från vissa personer. Jag har blivit uppringd av Lennart Nilsson i Järfälla också. De har fått lite kritik för att det finns någon med muslimsk bakgrund på deras lista. Och det är så här att vårt parti är inte diskriminerande mot någon religion. Utan det är inte så att vi ska exkludera, utan vi inkluderar människor i partiet. Och de som tror på våra principprogram och delar våra värderingar, alla är välkomna att vara aktiva och rösta på Kristdemokraterna. Men de som kommer från Mellanöstern, vissa grupper eller vissa människor, så tror de när vi säger Kristdemokraterna, då tror de att det här är ett rent religiöst parti. De glömmer det här med demokraterna. Det här är ett demokratiskt parti som har en politik som är omfattande, som är redo att styra ett helt samhälle i alla sina delar. Utan det är inte religionspolitiskt så att säga. Så att antingen har de misstolkat vårt principprogram, missuppfattat den på något vis, eller så rättar de sig på någonting. Så att det är inte många som tänker så, utan det är vissa enstaka personer. Men vi ska försöka vinna dem också. Vi är ett demokratiskt parti, vi är inte religiöst, vi har inte... Jag tycker liksom, jag har varit med på lyssnarkampanjen också för partistyrelsens räkning och runt i olika kommuner runt om i landet. En del tror att Kristdemokraterna idag har förändrats mycket utifrån sitt ursprung. Men så är det inte. Själva politiken måste förnyas hela tiden. Och då måste Kristdemokraterna också förändra en del av sin sakpolitik. Men våra värderingar, våra traditioner, det är våra grundpelare i partiet. Det är ingen som har ändrat på dem, utan det finns sådana diskussioner som förekommer. Men personligen tycker jag inte vi har ändrat på någonting. Principprogrammet gäller och det är bara det som är vårat politik kan man säga.